Yo bitch. Välkommen till en ny video. Nej men gud. Gumman. Nej. Jo men tjenare på er, mina söta små vänner. Jag är tillbaka med en ny video. Har ni saknat mig? Nej fy fan. Det är så mycket som pågår. Så då ska vi se. Nu jävlar hörni, ska vi göra någonting som jag inte gjort på år och år. Och jag vet att ni älskar. Jag ska idag återigen spela Movie Star Planet. Movie Star Planet, friends, fun, fashion and fame. Precis som jag. Ja, vi kör helt enkelt igång och ser vad som händer. Jag har glömt hela spelet, men då kör vi. Då ska vi se, då var vi inne. Hej celebrities. Wow, jag blir typ irriterad när jag ser dem redan nu bara. Fan vad irriterande. Nu ska vi se what the kids are talking about. Play now. Start by selecting a girl or a boy. Alltså jag vet att man kanske går så här, nu tar jag en pojke för att jag har alltid tjejer. Men alltså är man själv tjej och så ska man spela ett spel, då tar man ju tjejen. För att man vill ju identifiera sig med den. Man vill känna att det är jag. Wow, hon ser fan ut som mig. Jag har glömt att jag är blond. Jag ser fortfarande mig själv som en brunett. Då ska vi ändra på henne då. För att hon ska ju vara snygg. Alltså de här näsorna är så jävla. Den här liksom, vem har en sån här näsa? Läppar, de smalaste. Cause I don't have any lips. Ögon, jag tror ändå att jag har de här va. Men snälla rara, vilken katt. Hur mycket mascara har du gumman? Hår. Finns det bara det här? Fan vad tråkigt. Ja, det blir ju den, för det är den jag har mest likt. Kläder. Vad brukar jag gå runt i? Det här känns ju mest som mig. Och man kan ändra färg här också. Vad härligt. Ja, det där känns ju härligt. Och jag tror till och med att den här också ska vara vit. Ja, det där är jag. Select bottom. Det här är ju också så här. Det finns 6 kjolar eller shorts och 3 byxor. Man bara, there are 2 kinds of girls. The one with these pants and the one with these pants. Jag är the one with these pants. Ändå snygg. Wow, alltså va? Jag trodde inte man kunde styla sig så snyggt på Movie Star Planet. Wow, vilken söder tjej. Ska jag prova att ta om det går typ svart? Är det lite för väl alltså. Vit. Det här var väl ändå cleant. Ja, det här gillar jag. Vänta, jag har ju på byxor som har så här röda linjer typ. Ja, det här då? Vi kör på det. Skor, de där. Vad fan är det där? Nej, det där har jag bara inte på mig alltså. Sneakers blir det ju då. Alltså gud vad de har fått snygga kläder. Movie Star Planet, I like you. Ställer de lite snyggare. Ja, det där var väl härligt. En liten... tjeja. Men alltså det här ser ju inte ut som mig. Eller kanske lite. Det är ju för fan jag. Varför har jag så fluffigt hår? Men för fan vad snygg. Vem fan går sådär på mattan? Wow, you sure look awesome. Thank you. Here I have some great gifts for you. Ah. 200 kronor. Fransk mat. En hund. This gift is for tomorrow. Man bara, min engelska. This gift is so soup. Have fun, Lucky. By the way, I'll pick the star. I can show you around. Let's be friends. Då ska vi se vad man kan göra. Jag antar att jag inte har någon vän. What's your friend's name? Sara? Jag har ingen vän. Let's go out and make some friends. Som man gör i verkliga världen, liksom. Ut och ragga vänner. Café, beach, mall, pet park, VIP club, vintage dreams, skatepark. Okej, jag känner skatepark. Jag känner att det ser ut som att jag passar in där och man kan väl make some friends där. Sluta prata engelska. Okej, nu skriver vi här. Hej Jona. Ja, pixie fucking. Men alltså hard badass Adidas. Yeah! Come through. Hej pop star, wanna be friends? Vilket coolt gäng! You're not yet friends. Kom igen då, ask to be friends. Livdog 21, 5 years old. Nej men snälla, nej hon kan inte vara 5. Nej, ut ur spelet! Vi lämnar det här rummet. Och det är en jävla häst här. Vad fan? Hi, I'm Olivia. Need friends? Single. If you want to humu? Go for it, have a good day, bye! Garden. Ja. Ska vi dansa lite då? Det gör mig på trädgården. Fattar ni? Det gör mig på trädgården. Alltså varför, så att de kan designa så här snygga skor och sånt där, men de kan inte designa bra danser.
Hallå? Nu går vi till the mall. This chat room is only for movie stars at least level 8. Your level is 0. Jaha. Här var det VIP. Här var det klassskillnader. Här får man inte gå till malet. Pet park. Men vad fan? Jag har inte bara en pet i this chat room. Hur mycket pengar har 200 kronor. Hur samlar vi ihop 200 kronor? Eller hur samlar vi ihop 650 kronor? Det här är det enda jag... Att jag skulle vilja ha det där. Nu är ju röv i ansiktet. 750 spänn, nu kör vi. Kan man inte jobba på något sätt? Nej, det var inga pengar. Yes! Kolla, det finns ju presenter. Okej, vi går till café. Jag antar att man går runt så här och bara samlar på sig pengar. Om man kunde göra det i verkliga livet. Collect star coins. Vad ser jag? Men vad är det, går det här ut på? Varför står de bara här inne? Har de inte kul? Do you have a boring time? It is so poor about me. No one wants to talk. Hell fucking oh! Man kan inte svära, då blir det så där. Hello bitches. Ja, men det är bra. Ungarna ska fan inte lära sig jävla skiten. Hit me up guys. Ja, men jag ska ju, om du bara blir min vän. Kolla pengar. Online. Och det här är verkligen en människa online nu. Hej. Sup. Not much. Where are you from? Nej, where are you from? Men, sorry. Man kan typ inte skriva det, för jag antar att det finns snuskubbar här inne. Do you want to play something? Men gud, det låter ju verkligen som en jävla snuskubbe. Do you wanna play something with me? Can we play a dancing game? Can we please play? Desperat. Do you want to play something? Can we play a dancing game? Will you please play? Nej, hon har ju loggat ut alltså. Den här liraren är Justin Bieber. I don't like talking on MSP because of the tags. Okej, okay, då skickar vi en sån här då. Nej. Så tråkiga människor här inne på Movistar Planet. Can we play a dancing game? Kan någon spela jävla dansspel med mig? My friends and I have hidden presents all over Movistar Planet. See if you can find at least 10 of them. Fuck vad nice. Yes, yes. Men kolla vad nice med presenter! Kolla presenter överallt. Det är lätt att tjäna pengar. Music, hiphop. Till mig. 5-10 presents. Okej. Okay. Jag har en aktivitet här. Vi ska hitta 2 presenter till. Vart kan man göra det? Förstår inte jag. Vi går till games. En present. Åh! Oh! Kolla! Det bara rasslar in pengar. Oj gud vad högt det var. Alltså jag... 451 kronor bara så där. Alltså jag har spelat det kanske en kvart. Which animal is Sandra Bullock allergic to? Horses. Yeah! Australian aboriginal music and instrument. Didgeridoo. Oh, didgeridoo. Alltså jag är fan allra bildad. Didgeridoo. A didgeridoo. What Disney character has Maria Carey compared herself to? Ariel, Belle, Mary Poppins. Belle. Nej! What is the legend of King Arthur known for? The sword in the stone? Yes. What do Travis Pastrana and his Nitro Circus do? Vad fan? Stunts?
Alltså fan vad, kolla! Fan duktig! Which statement about Homer Simpson is correct? Love burgers, love chips, love donuts. Donuts väl? Yes! Ja, men jag fick lite poäng ändå. Ändå bra förlorare. Jag fick ändå lite poäng. Det var ändå bra. Okej, hörni, det var allt jag hade för er idag till Movistar Planet. Tycker ni att det är kul att göra de här videorna så får ni jättegärna trycka på tumme upp. Och så kanske jag kan göra en till. Vi ses igen på fredag helt enkelt. Ha det så bra så länge. Glöm inte att likea och prenumerera och tjuda i fittan. Hej. Vad sa jag? Puss och kram. Hej då. Jag kanske borde ändra outro-låten. Jag märkte att många bara, jag är så trött på den här outro-låten. Det här kan bara låta. Nej, vi får se vad jag gör. Hej då.